Tjena. Hej och välkomna till min tredje blogg. Idag var en lördag, mycket spektakulär lördag. Jag och min vän Sebastian tog oss till Stockholm och tillbaka mellan 8 på morgonen och nu. Nu är klockan 10 eller någonting sånt och kan knappt stå upp faktiskt. Var det förkyld, trött och jävlig hela dagen, så jag har inte filmat speciellt mycket. Filmat med GoPro, så det kan alltid bli kul att kolla på. Men jag ska inte snacka mer utan njuta av det underbara materialet och ta er själva till det där stället om ni har möjlighet, för det var riktigt roligt. Ha en fruktansvärt trevlig eftermiddag. Ha det gött. God dag. Thank you.